Hej, hej! Avni här, kandidat i riksdagen, Region Västmanland och från Mäktige Västerås. Våra hundar är våra vänner. De är våra familjemedlemmar. Jag vill jobba så att det blir fler rastgårdar för hundar här i Västerås. Vi bygger som bara den, men våra vänner behöver vår hjälp. Utöver det så tycker jag att det är jätteviktigt att få fler veterinärer i Västmanland och i hela Sverige. Och det tänker jag jobba för. Ha det så jättebra. Glad midsommar. Hej då!